Við komum nú til bygdina Ikeyasosuk. Þetta ástöðugt í dúisjörli að úttala það. Henda bygdin líkur á einar holvots, cirka 25 km sunnanfyrir Kangasiak. Og hinsar bygdni umlaug 100 íbyggar og vinnan fyrir það mesta voja og fiskarói som í hinu bygdinu som við það verið í. Og návni hinsar bygdni til að mestur ausni til að lutla lögna att ha lilla lökna sunt och detta lilla lökna sunt det ligger runt 2 km från bygden. Och man säger att Kirschbarn har många namn och ett annat namn för detta boplats är Illukok och det här märker det gamla hus. I skolan hon här gänga omlag 20 namningar och möjligt är det gänga från första till 19 flock. Och Tirluplats är östne och i dessa bygdene och 3,5 Røysande fordalt í vor 32 túrar. Vóri í mellan anna 2008, þá séðast sama sum ta Røysa cirka 3 kvarja ver, kjöldu stutt. Hér sikla við so inn í miðu. Piktnem við at tíðin akra myntir. Menn við rika til. Og gera fast. Hetta lúgir snæ flæst yfir bygdum sum við var í. Her handlin sum hetta reiði her, supermarket ella brúksanka ta tøttur. Pilar sokk. Alt er ta tøttur. Velik so yvalt vei við brúkjó. Ella við hinna her mólan sum her. Fiskarkassan runt om här till fråboan och att det här är helt fiskarvist som den där kan är. Och här för så en vakan det är. Torla center och filmar. Det är lite så ser. Smalpatan här visar en enorm motor nu. Att det är Ösfjället som vi sitter här. Att det brottnar i Apetti, ja, det är grullbultor. Så vi tänker inte att det brottnar i, ja, men det är vackar. Och sen tar det här sitter vi. Och upptugna från iPad. Här stannar jag så filmar mot Kipnon och tar det där er land i filmar mot dem här så vi får på en annan vi. Här tar jag så nere i Havn och Östund och ges här byggt ner. Så här är det ett olja. Faktiskt rymliga ruttelig byggt som vi kommer till. Här så gör vi så tar det där och här kan man inte det och Juvel 2 som ligger här. Vi gänger så nian till Piktuset till möter som vi så känner. Och Viktor som tävlar har brukt till allt möjligt. Så tar vi så kommer nian så vill jag ställa sig upp. Så när vi tar bruk för det. Och det är inte disåt. Men det är inte vuxet. Det är så jag vet. Det här är 10.8 för er. Så det är sen stod det så att det var förrykt. Så vi gynnar följtsin i att komma och möte. Och det var stortligt, det mötte jag alltid väl upp. Det är så mycket fan folk i bygden. Det är medelfors och 100 folk i sån här bygd som är där. Och det här kan gått vara en 3-4 folk har möte. Det är tiga odäckningar. Så blir det sånt. Här som är så syns inte det väl vet att de har väl sin chans, det tar ju de har väl sin chans.
fær som regel til å sove sannsynlig som ting godt. Men dette er gode gamle sannsynlig, jeg tar tål av det lett. Det er sånt. Det som kan virke så så oppe ser man ganske altså sank noen og en opptøkning som det her var at her tror jeg at dette var alle imenske bygder som var jo så at det er tar sannsynlig det som vi er også ofte det synes jeg vi samkom og tjokken høy og til at hefte som det hadde vært ganske jeg vet ikke hva vi gjør det så kjenner vi så til jeg ble sånn at det var alt på 7-2 minst sanger som de fleste kjenner. Sitter vi gitter han. Jeg vil spille på dette klaveret. Ole han synger fire. Han dog vel, altså, til Brødelskån. Jeg har ikke funnet seg slett. Samal fyrir svo að bjóða velkomin þá við erum lífi sannsinn hann tótti ómyndlega vel að fenga uppmerksamvæðna sjáðamón svo byrjar hann í bön við kjörð ofta hann í hei úr í Grænlandi men ég pröfði þetta svo tvei fyrir Samal han tolkar mig som boar fyrir nær og det som er ganske hei fyrir mån fram om hinar som hadde i året av Helena og ert at jeg kunne ta oss av føreskån til det kjøvande skilet Samal vel og så omsett henda til Grønlandst Sjønlandsutsendelse om juvel og det arbeid som juvel gjør i Grønland Vi har nu en sjönatta va. Jag vill så anmäla va. Inbjud sig du, vill du göra det du? Vi ser inte kommer att få det var för den här stationen. Tvärs så. Vi tar sådana löst så väl. Det är en sankor som är damar och myndiga väl. Är du inte synsja grölländska sjövande och sjövande är inte några sankar som så helt ur. Men jag vill gärna dela det här som. Det här som texten är jag säger vi tar här. Så vi valde att pröva näka som Så vi det kunde inte prova för som inte prova för det var att jag skulle prova synchan
Lasanchen, og så avtaler vi det jo samme hva er, at jeg skulle synkjene sagt av føreskånd, så sakta som jeg klarer er. Og så skulle han si, i vil sitte til grøllakst, så kvart som jeg sang Sanchen, og det hadde vi må si, at det er ikke er funnet for jeg får oppmerksomheten til feltet, så det er ikke nytt enn jeg som er som til føreskånd, det er ikke skilt og pettig, ja. Men då gör vi ett samtal tog upp att och säga av grönländskan kvärt och texten säger som en sang så sa man Adam att det fyllde och myndiga väl vi och det skilte allt som sånt ju var. Så det var så stort lite. Det har vi inte prövat för. Men jag har aldrig tagit det. Det är kost. Så vi kan pröva att lusta. Och lusta inte så vi så vet att kossi vi. Så kan vi höra kossi där. Jag var. Brynleif, han hei så et år, og til er som vant Samal som tolker han også. Det som jeg vil snakke litt om i dag, det er, der står i Bibelen, at det er menneske slået en gang at dø, og derefter dømmes. Bibelen er, at du har tatt ord, at du har tatt ord. Det måtte jeg, hvis jeg har, hvis jeg har. Så møtte det gjort. Det er få altså, som vi gjør det jeg sier, bo om at sangpleit, det var det velkomne vi halte. Vi tatt så etter at jeg rikker av og rotter av. Sitte oss i stålen og skjermen av tur, og så snart som tar vi ut. Før og fra stjerne, så er det ikke bare fire enn tar vi kommer. Men så gjør vi så tremmer at han fyrer tider, tenker vi på det. Det har vi brukt til filmlaget selv og filmlaget høll. Så er ferdig ombord. Det var en ikke unge bød, så vi valgte et. Sintja. Det kan vi ta med noe snø. Det var myntelig fylt og blod i det. Det er jo alt det som er. Særlig var jeg mest kjøy, med alle sammen her som er vel, alle viktene. Alt var mindre av fytt og blod, og falkali, falsa. Og de som doer og skiljet angst, latt at hos av det. Minus tjokken her var det her vi tog til kjøy. Grøll angst vidt ærer. Det er ikke samme og ærer og ærer. Nå ligger det funnet. Som jeg synes jo er her, det er en større parter av dem som er bøtt og ung folk. Jeg har sånt jo bare vant jo vel. Det her kom fire at man skal få akkurat det bøtt sine trøster. Så, og et gosp, det er ikke med alt vel.
Now that the brook will burst. Det var flere av dem som var ombord som tog til å spille på. Jeg skal se det litt der. Her så kjører vi så. Svama og en ungan. Følgen som tog til å omvide vel å spille. Jeg sier du vel å spille. Jeg kan spille svaret han her. Några favoriter som tar bra att jamma samman. Ja. Det är mycket hyggligt. Jag kan lusta lösen efter några tusen av Baldo. Sen har vi en kjære Clapton. Han har sett. Kjære Clapton skriver enda sannsyn. På ett etter at han miste. Og litt hans hånd. Her er krott og grønn av Jøsne. Jeg har hatt minnes det fra jeg og smadronger, kanskje når jeg slags vik. Da var det ikke alt så populært å få krott. Hva tar du ikke nå? Det her var så. Och kallar nu så kusjer funnen norr här. Här är så nära myntet från Havnåsson. Det var ett tablösande riso, det var inte först. Det var lärm, det var inte grallet. Men så är det så, vi finner också här. Gåa myntet. Som vi suttar så är husen standa. Längt ner vid att köra malan. Här kanske inte är så helt åt vi ser i. Det var följon. Det är kött, de kralta hej. Skrykta ju då i. Det är samma, omkring vi sitter i sand och hytten och så har den här omkring så stormen som vi upplever här. När vi är här uppe så är det säkert lite för sand att det är i Bergsfyr. Vi kommer nu till bygdena i Njärfik. Og dette er en bygd i Vestgrønlandet som ligger cirka 40 kilometer fra byen om Kangatsjakk. Her er gått fors og ibyggvær, og vinneren er for det meste av Øya og Fiskarøy. Og her er Øsne Tyrdeplås. Det var 100 røysende som var fordelt i vår svedvotur her. Det er å si at det som er helt bygd nere Øsne cirka troi for hver affær som Tyrdeplås gjør. Og det er særlig om vetren og tilflykninger, og sommer så er det ferga til de bygdene som er rundt om Kangatsjakk, Atto, Ignenjarsuk og Asiatto er. Nå kan jeg ta akkje. Det er smått og tårlig som fikser jeg tog. Jeg skal spille noen. Det är så mest kvar då som visar. Det är så visar hur länge. Det är så länge mest där chatten är det här när ut. Det är ju också några hål där att det klus i la kan vara katlan.
Ta er så tæg kommer ut som det helt det skal være, så vil bremsa vel og vilja, så det helt. Nu är vi ute för en grej. Ja, hur färre långa är vi? Halv åpig. Hur köpte du det? Jag har 8 meter. 8 meter? Och 2 meter? 2 meter. Och kassan sen monterar du den? 4 kameror. Jag har inte varit ner här alldeles. Ja. Gott. Så var det färre och hållt vi att få landgångsna på plats, la hänga under lunningsna. Det är inte gott att det kommer hänga med råvist, men det är tyr. Det är allmäntliga rocks att det kommer hänga. Det är mycket mening om att det. Man tänker länge att höja på plats. Det är ofta nytt folk. Och då är blod och särliga lunch. Då är jag med och kommer att läge så kan jag få ner ett kip. Så var nytt folk att. Men, att det här är välbrukligt att det kommer att hänga. Och att jag tycker att det går en mönning att det här. Kiparen har alltid. Vi går om län. På stuer. Här ser jag det avlösning. Nu finns ju vi. Nu kan jag lägga lä. Jag har kört om männen att jag har åktat här. Krökt att det är av flöjdeferna. Så var det. Det är alltid sin det trycker jag får. Det är på plås. Och bokna i åkra och så halta den och då är det snur kvar så kan lösen dra man ner. Men och på ett annat hushpunkt så är det männen nökter vi som att honkar. Så gör det sina gånger som det gör. Ja, det ska det röja. Det är häckvärt och snillt. Är du nöktur nu? Ja. Är du nöktur nu? Ja. Inte är alltid Jag såg jag vi så. En av master. En av land. Som vi har nätt åkt i avår så. Det var en ökvar vikt. Vi har respekt för sig själv innan jag gav master. Det är inte möjligt där i pjuan. Det är fint nog. Landsläge är inte pjore ålder så får jag ska. Som man säger.
grönt gräs och hettla. Så det kanske är. Den grönan spekt ut. Och här är så brinnande där som... Cochran in action. Cochran. Då får vi det. Nu får vi göra och läckert. Så här. Så gör jag gå. Sen lär vi en övergång. Då går vi alla göra med. Nej, det är skynda till helmet. Det är smack på. Det är ju äkta på mina. Ja, inte? Jo, tack. Smakar väl och lite så bort han här. Vi är så här langgångsna, eller rampan. Och här så är vikten att slåpa ut ytterligare ett kaj. Så att här måste cyklas vid småbaten. I mitt. Och det här får jag så bruka till att cykla. I land och i. Men för att själv i land och man har lött det att gå in till möte. Och man är ett lök för fyra först. Vi är därför kommande här. Så brukar vi då östningsen i badarna till att cykla folk ombord. Det här är alltid bjöa. Jag kommer bara vitsa. Att han har mött det. Och lokalt för snön så har han en sanklöjt här och så här. Det här tar man dem nu där väl. Så blir det ofta till det här blir oss hemröver. Det är flera som blir en förbund. Det är nog så myntligt här att jag missar människor i debatter. Och här kommer jag att röja där. Så det är inte utkört fyrbrikt det att jag männer blir jag männer bäst i världen. Jag går bort. Ja, det där ringt ur större sorg. Så det var gott här och kallt att säga. Fjallalänt är särstakt här. Jag vet inte om jag inte ser alla mynden här, men... Man får ju rulla så ut på detta här. Fjallalänt är färgryk. Ja. Ja, usch. Spänt är så. Gråd och grådslä och allt det kälja, men... Det ser vackert här. Det är helt för kast där sedan mest. Hon har lite. Så tjärn så är fjärd att han är igen. Cyklen i mitten för att han har kommit in här. Det är väldigt väl värst allt. Det är gott väg. Det här går bara slanka. Så här är det. Nej. Jag ska göra bra gången här. Bara vart. Ja, nu är det det var roligt. Ja, fyr. En gånggrann hus och hus.
kvart så är hus. Och helt om det här. För att möta i församlingshuset. Och allt. Det ska vara färdigt. Fru med och del. För en till kvart hus. Det är stenig av mer. Det är röjde hundar. Jag gick mig väl om hur jag prefererar land. Hundar ska gå ner. Röjde allt här också. Största tiva beril och så nu får svära vi ska låta bli bra. Jag ska finna något här bara direkt in. In i gångsna så ropar det hallo. Till det lokala gång där här. Hallo. Och så ser jag det ofta vi får mött. Jag vet inte om det är dår. Jag har dåsen i Grönlandsk och nu vet jag inte vad han brukar med ellers. Så klarar det just för style. Här uppe är det det största hus. Då har vi att han lokale konkurr. Klapp kipare. Så vi vet inte om han har makrillkvater upp. Så ser det ut vad jag ser av en gång. Så här. Det är nog väl långt. Glömmer. Nu är det fel sten. Nu har vi det bra en pumpo. Ja. Nu får gott. Tycker jag. Och var det han som du dippade ner i? Ja. Och kan du en koppling? Nej, hon kommer. Hon kommer till hinskipen, hon kommer alltid. Okej. Ja. Okej då. Och hade som en dykpumpa. Ja. Det är som en watch. Tjonex. Rattlianex. Tog på ena med? Yes. Oj, oj. Ja, så är det. Så är det i ordan. Var det han som vi öppnade och hinde en och försökte täcka? Nej. Hade tjon? Nej. Och tjon mot hårpumpan? Ja. Och tjon hon bara tjon upp på det här? Ja. Var det kanske? Nej, hon tog också. Vi kanske täckte. Nej. Här var det med kymmen här. Jag får handla en start av nej aggregat. Nej aggregat är till. Där stämde ni här. Var det här också en process vi? Det är en process vi. Säkert upp med allt det i gjort han. Det är vikliga. Vi lukar allt en jobb. Ja. Och vill allt maskiner ut i köken bjärnan. Allt som är ombord. Ja. Sånt är dagligt och sånt är långt i mitt. Ja. Det är som motoren sen fram under backen som jag kan köra nu för att köra igång. Ja, vi får veta om vi finner mannen in här också. Ja. Det är spännande. Tror du att barnen får igång på en av er? Det var bara vi. Det var bara vi. Kanske inte fyrst för den. Problem, va? Inte problem. Jag startade alla matet och tar ju inte kaffe. Och tar ju att annars lacknar så. Det är så startar han Men han inte kört matet där man... Där man sätter sig in där nu. Alla dagar. Men han startar upp det här. Smart. Akka som jag ser. Bet som jag ser ganska. Ja, det var inte att starta här. Hörleif og Dauer var så færre land. Og det er tja, vi tjokk noe bygtene. Hallo. Jeg så ikke hvordan jeg kvabbet noen som spiller. Det er jo ikke om det er ikke før, jeg har hatt husen standen til Bendamattan. Men det er... Jag kan gå ut från, inte den samma vintern här som
som vi tar. Hallo. Hallo. Hei. God dag, god dag. Hallo, hallo, Ida. God dag, god dag, god dag, god dag. Ja, han halser på. Hva er det? Hallo. Og hun planer tar det fytter til at det fikker litt. Skjølt i halde det, ja. Hva er det på? Det är också vi tog. Jag tar stor hund, antar skulle vara bonner och ofta han är ganska ostanfyr. Byggna sin tur. Kostpaner har kunnat släppa en galleis. Här är en pumphus, ja? Tackar va? Det är en evigaste bussar vid det. Ja, nekk på et. Nekk på et, nekk på kjøpet. Det kjøpet er med høvsøvlet. Her ser jeg alt stradene. Vi stenger melkringer, trafikk. Grunnkornet, grei. Kyrkjegarn är att han blir också. Det är förfärdigt när det har lojt ner här. Annars hade kapp tar till, va? Stola höjd. Hette hövsör det, eller? Hette hövsör det. Skoj på den här motjabiten. Som er sin kjølsand her, det var til at jeg tar ut og drinker fra vi, så hørte dere noen bød, Sintja. Så jeg tar drinker etter Leonon. Og så funnet de, disse bøttene sitt inn i en telt. Det var en egoisen for jeg velger seg mot morsabiten. Det var en forferdelig av morsabiten av deg. Vi skal som alt rundt i ondene som vi har vært. Jeg så ikke at det er kameraen ofte annet. Det er ikke så ikke fly på en fremme for linsen. Det er mye vekk. Det er nesten som er vøyde skvært. Her kommer øynene midt oppi av kameraen. Og vet du, det er ikke det som er så helt noen. Her var så floen i et fyr, så var det noe av hvert. Det er som ganske vært sinter. Suttla kan vi som tror någon vet att det inte är det här och helt och möter för det är som tror någon går se men så sitter det och syncha ut i sangplan som det har finnit från Juvel 2 och det är det att det är det jag vill möta så det här är bara bevis på det att av blöden vill ha brukt den sanghäftene. Och det är just det som är att landa vid i höjl att ha ju i få beskyld om att det kommer bli halda. Det är att det är brukat. Det är att ha ju röst. Då har det blivit utställd ur kameran. Någon tar ju nog tog att han är härsta angripen där. Han måste ha blivit runt. Det är bara förfärdligt. Man ser det att halda då bortifrån. Så jag det måste veta. Men jag får fel till rikva. Den flöjer på en mamma för lästna. Det är nästan som kräva flikr. Bye.
Han sitter her som kommer med anker rennende. Jeg har plasset urøvlen og svaret ikke av dem. Her er ikke alt her i lokalet vi har forferdelig trobler her, så må ikke jeg vite noen. Jeg vet ikke hvordan jeg passer inn i et helt, men jeg husker hvordan jeg får det inn, og jeg kommer til å gjøre det. Ja, oj, nu går efter någon passar nog slår igen. Vi kan ni. Vill du ha det där? Tar oss vidare från ett av en natt. Tacka för chansen. Hallå. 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 Tack ska jag. Tack för sången. Det är lätt att tunga mer. Jag vill gärna gå och köra det här. Jag har mycket att göra med det. Så så hur går det? Bye. Ja. När kan 17 så var det för en egentlig möte och vi tötte. Vi tötte finns ju löj i ökon. Det är nere i församlingshuset här på en. Men tar jag kommit igen så var last. Här fanns det ången som kunde läsa ökon upp. Och Willi han såg jag vid gångru igen här. Jag vet inte hur jag öter den här. Mucha bita värjo. Her sykker vi så jo helt veil litt, ja. Har rett ned, eller? Vann 8 avrier. Vi tatt ikke noe annet gjør, at han har boi jeg til. Hun kom og lov jeg ned, men det var forferdelig mye av det der. Men dette var dårlig enn oss litt hus. Jeg tenkte dette var hus i kjøkken. Røy er det saks, at det var så flott jo der nede fra, men ja, det var så bygd hus. Det er jo godt nok, så får vi flere kleder av det. Flunar, det kommer i mitten kamera här och nästan känner. Vad är det? Är du med bygg och grällande? Ja, jag vet inte, kanske. Låt lär bygg som heter, är du med bygg och hjälpa? Nej. Är ni bojna, kanske? Vad säger du? Hellre är ni bojna, kanske? Ja, jag har prövat bygg. Det är skräck. Men ikke sånne bygg som er til? Nei. Vannes du hjem? Nei. Vannes du ikke mamma dine? Nei. Kan jeg si det, eller ikke bli fornærmere, så? Hva sier du? Jeg ikke bli fornærmere hvis du skulle si at du ikke vannes deg, mener jeg? Jo, det var det, kanskje. Nå, må du sikkert glede til å høre deg godt, eller? Ja. Det er det viktigste, ja? Ja. Helt. Det var noe gode mindre å få av, det var vi ekkert som kom. Her var vi som kom inn i bygdhuset, lekte og lunsje, kom og klart og knopp. Så var det å sette solene opp. Eller sette dem frem. Og rikket og kom til. Dette skal jeg være rett. Det var rullet nytt hus etter hver, og myndelig av pent, og vi alle helte. Samal han, for jeg så at synsja vi bøtten nå, det var nek bøtten. Yeah.
Tar vi så att du sunche. Så hej. Samman ett år. Jag ska sälja till botten jag börjar vid. Så låter jag nu ovintliga väl. Brinleif. Han är uppför som alltid. Jag har just nu ett år här. Han låter just nu ovintliga väl. Går jag fram. Och så landade jag olja just nu. Han låter ju just nu ovintliga väl. Jag pratar vis faktiskt. Han är väldigt god grann. Han känner väl till mättarna i Europa. Här är grejer bra. Det här som har löst väl i gjort så. Det är efter färre att rigga av. Och så blev jag ombord. Det här var som vant. Nägg sunnkö. Och prata. Och här har vi kaffe och te. Och kakor och bötten. Det finns saft. Det här var mycket gott. Och här var det som flöjde som åter. Vi alla spelar på han. Det som vi har nämnt åkte förr, det här som jag ska ha särskilt att ha värst så fötterna av era ombora Joel 2 och det som jag tycker att jag minnas bäst är det här av er vår till er väsen i vår. Det är inte vån vi samma att av er som vi tar var här och som jag ser i våra Joel 2 att du bara tröster och en knött och så försvinner allt ner i kommunerna och väcker det. Här var flöjda av dem som att de inte sålde vi tog, de kastade av Petja och Vespa på en röj och så skålade av dig och så var det bara väck. Sommar får en dag hitta tron vi ser att veta om dig. Så vi också kan ta det blivit av. Så det här tycker jag att det är minnas bäst vis när du har varit. Det är väl två i tid så här väsna. Det står ju i kö. Och gångsna för det. Jag syns att stomma för det. Jag har inte kvar det så vi ska där. Det är helt ute så här. Det är stort lite och ont att dömda väl. Allt för en enda. Och det här fick jag också när jag är löftan här ombord. Det här var flöjde för när det folk. Det är samröver och förbön. Och det här var samma alla oförer att tänka sig det. Detta var så morgon efter. Det är Olle långt kommande, det är morgon. Olle, vad händer nu? Jo, ja, vi är i Jinn i Appvik. Här var vi till möte i Körskvalde. Och det är för enkar här. Här släpper man inte till kaj, det är bara en liten flödebruk. Så, och nästan nu tar vi att vi är här nu och färd ner till Atto. Det tycker jag att vi tar in bara, cyklar ner. Kanske ska fyra. Väcker ju gott så det blir kanske en dagligt morgon. Släpp av lite kajet när du kommer här på ens? Ja, jag släpp av lite kajet. Det är pent. Det är det. Ja. Det är sikkert. Inte löj att folk vill bygga er. Jag var så vidt halda till hur ska jag säga, mangelfullt. Men det är fint och fint till folk. Det är vår bor och jörskvall. Det är det ganska alla samma. Det är så att vi ska röja fri alla och väl upp drygen. Ja, men här är det. Folk här är öjliga vinsamma. Det
helt ena standande vid. Och en öjlig bröjting för att vi kom här att börja vi och är till nu. Men helt oavmyndliga fitt och vinnarlig folk. Männen är det akkurat vakna er så jag tänker att låta ganska få till omträningar. Jag har haft något av vakt och vakt lunch och välrum och välfyrre. Det ser ju frisk ut. Ja. Nej? Ja. Jag syns stort till det. Jag köpte det vid tar morgonen. Jag tog madrassen upp. Jag låg alltså ånden under helt. Du var färdig och sitter härliga steg av morgonen. Ja, det är fyra ner på sin pås. Ja. Så ser jag inte nästan av. Jag ser inte nästan av. Jag förstår att det är det. Det är morgon, Peter. Han är alltid gånglig. Alltså, han tog väl att häga den. Morgon. Det är morgon. Morgon. Onkel ganska väl sen satt ni på omträningar. Men det här är ju små. Grindfåglar här. Ja, det är. Det är ju slått. Så är det väl grind. Så är det vi. Här är Jonkers från Jebrej. Ja. Jag vet inte vad heter det lige, men det sa jag inte. Jebrej, Jebrej. Jag ska se om det är. Det är sånt här. Det är väl sällan här. Ja, det låter ikke høyre nok her. Så ut av sånn. Jeg vet ikke hva som er ventet, men det er ikke det samme. Jo, ikke det jo. Hvor skulle du til fra hos en venn her, hvis du ble til læn? At det var brei, at det fikk så en omgang til forskjell. Sikkert, forskjell. Både brei. Altså, bare etter at det låter ikke at det venter rett. Ja, det ser ut som det enda maler det er. For det her, jeg hadde brukt det her oppe hvis vi kjøper kommer for boen. Så stinket og snuta det nå her, og så dodger jeg det her. Fett. Ja? Det er ganske vanlig til at fytte det. Det er veldig brukt her, mor. Og det er flere som ble kommet til å finne til at andre som kjøper meg som ble vi kommer for boen. Och jag vet inte om det är en plats inne, ja. Men så. Ja, du lät att det är det bra i slanden och lät dig att tala sitt språk. Paul? Du röjlar vid röjlar vid till morgon, kan du inte? Vad ska du där? Vad ska du där? Hej. Ja. Ja. Jo. Var. Var. Så då jag klart så här så klam. Det där måste bli knam. Ja. Kan de inte ta blåsa? Det är det som gör det. Där först. Där först. Det är lite löta. Det är så säkert här ute i morgon. Kan det vara en av föräldrar? Ja, det är tv. Jag ska samla under den stora tjänsten. Så tar det här i varje. Om det har pumpat någon mot fjärna grann vi är så känns det ändå fast. Ja. Det är inte särskilt. Det blir inte så kjolast. Så kan jag. Okej, hej då! Hörra! Ja! Så är det. Tänkar i fall upp. Fått för ni gör rätt. Jag lät sig kedjorna. Ja. I den där kassan så är det så att hon ligger som ska. Vi kör lite flört och vi tar i. Här är det. Yeah.
Det är ju ska uppgåvan vår, heter det. Och nu lämon. Han är väl ont för då som jag säger var. Så vi får köra den gång loss igen där kassan. Nice. Är det drunk? Är det helt sett drunk? Det går man ner och sitter. Kan jag lägga på ett? Det var rätt där. Ja, det är en lastfärd. Ja, det är en lastfärd. Ja, det är en lastfärd. Hämta pumpan när vi är uppe och vänt ner på naturen. Nu ser jag den rik här. Så vi får en cykla. Allt är byggt som vi borde vara. Det är också bra att det är här. Det var ganska kyl att gå av vinter. Men väldigt blås. Jag känner att jag har flor där. Det är inte några hundar, du vet. Så vi får en cykla till nästa byggt. Det här har jag med som året till. Och vi är nära er sändigt.